41-12 bestämde de sex första talen i en geometrisk talföljd där A sub 3, ska vi titta. A sub 3 är lika med 20 och A sub 6 är lika med 1280. Så om vi tänker på A, det första, och sen A, K, den andra, A, K, upphöjt till 2, den tredje, A, K, upphöjt till 3, den fjärde, A, K, upphöjt till 4, den femte, och A, K, upphöjt till 5, den sjätte. Så den här, den tredje, motsvarar 20, och den här motsvarar 1280. Okej, så det ska vara K. Om vi ska titta på, leta efter K nu då, så har vi A, K upphöjt till 2 är lika med 20. Och då, om vi löser A, dividerar vi båda led med K upphöjt till 2. Så A är lika med 20, dividerar med K upphöjt till 2. Okej? Och här också har vi A, K upphöjt till 5 är lika med 1280. Så om vi dividerar båda led med K upphöjt till 5, så har vi bara A är lika med 1280, dividerar med K upphöjt till 5. När vi är klart med den så ser vi att de är den här. Den här är lika med den. Då har vi bara K som vi letar efter. Så om vi skriver en gång till nu då, så har vi 20. Dividerar med K upphöjt till 2 är lika med 1280. Dividerar med K upphöjt till 5. Då har vi bara K som vi ska ta hand om. Så om vi multiplicerar båda led med K upphöjt till 5. K upphöjt till 5, så har vi 20 K upphöjt till 5 dividerat med K upphöjt till 2 är lika med 1280. Så om vi dividerar båda led med 20, 20 där, den här blir 1, så har vi K upphöjt till 5 minus 2 är lika med 1220 dividerat med 1280 dividerat med 20 är 64. Så har vi K upphöjt till 3 är lika med 64. Tar vi tredje roten ur, så har vi K är lika med tredje roten ur, förlåt, inte roten ur, tredje roten ur. Så K är lika med 4. 4 gånger 4 är 16 gånger 4 är 64. Nu har vi hittat vår K. Därför vi behöver S sub n är lika med A multiplicera K upphöjt till n subtra med 1 dividerat med K subtra med 1. Då har vi hittat K. Det är bara A som vi behöver nu. Så har vi A är lika med 20 dividerat med K upphöjt till 2. Där kommer härifrån här. Jag har använt dem en gång till. Så har vi A är lika med 20 dividerat med 4 upphöjt till 2. Så A måste vara 20 dividerat med 16. Så 20 dividerat med 16. 1,25. Den ger oss 1,25. Nu har vi hittat A. Och vi har hittat K redan. Frågan, jag glömde frågan. Frågan är bestämd om sex första. Aha, jag trodde vi skulle lösa hur mycket är det, eller summan av dem. Det behöver vi inte. Så vi behöver bara A som är A1 säger jag då, som är A som är 1,25. A2 som är A multiplicerat med K. Så har vi 1,25 multiplicerar med 4. K är 4. Så har vi 5.
Den tredje, vet vi redan, alltså AK upphöjt till 2, det är 20, det vet vi redan. Den fjärde, har vi AK upphöjt till 3, så har vi A som 1,25 multiplicerat med 4 upphöjt till 3, alltså 64, 80. Och sen den femte, AK upphöjt till 4 är lika med A som är 1,25 fortfarande multiplicera med, jag skulle kunna skriva det va? Så att ni förstår det, eller hur? Ja. Här är det 1,25 multiplicera med 4 så fick vi 5. Här är det 1,25 multiplicera med 4 upp till 3 så fick vi 80. Här är det 1,25 multiplicera med 4 upp till 4 så fick vi 4 upphöjt till 4, 320. Och sen den sjätte då, så har vi AK upphöjt till 5, så har vi 1,25 multiplicerat med 4 upphöjt till 5. Vi fick ju 1280, men jag vill visa ändå att det stämmer. 1,25 multiplicerat med 4 upphöjt till 5, så 1280. Och det är jättelätt att använda den här nu då för att lösa summan.